Hejsan. Vi vill klippa oss. Kom då, bara. Varsågod. Tackar. Hej, kompisar. Titta vilken frill jag har. Give five. Varsågod. Tackar. Kolla vilken frilla jag fick, kompisar. Give five. Hej, nu är det min tur. Varsågod, tackar. Kolla vad snygg jag blev. Nu är de så snygga i håret. Nu går de till bil. Kom an då. Därför, ha. Skjut! Va? Skjut han! Åh, spring! Spring för livet! Åh! Vad gör jag här? Nåja, jag är fascist. Tackar, tackar, tackar gott folk. Hej då gott folk. Vi ses nästa gång.